Ja, jag står med Emma Kronberg efter vinsten mot Västerstrand hemma med 6-1. Men ändå känns det inte som ni är riktigt nöjda med matchen. Nej, det är vi väl inte. Vi slarvar väldigt mycket i passningsspelet och ja, får inte riktigt till det. Det känns lite sådär. Vi äger ju större delen av spelet och har bollen och känns som att vi ändå har kontroll. Men det klaffar inte riktigt det sista. Sen är det ju kallt idag så det är ju plågsamt att spela så att man, ja, vi får väl ändå vara rätt nöjda med en säker seger ändå. Vad sa Martin till er i timeouten här på slutet då? Ja, att vi skulle sätta mer fart. Och sätta fart på bollen och fart på skridskorna egentligen, det är ju det som krävs. Lite hårdare jobb, vi var ganska bekväma emellanåt och tog inte riktigt det jobbet, men ja. Kan väl lätt bli lite så stundtals i sådana här matcher när man känner att man är ändå ganska förhållandevis överlägsna, tycker jag, att vi är på alla positioner. Så att det är väl smyger in lite bekvämheter. Nu har ni två veckor på er till nästa match mot Västerstrand igen då. Så att det gäller väl kanske att fila lite till då och lite mer jävlar än annan kanske? Ja, absolut. Vi får försöka komma igen med lite mer kraft. Träna på nu och... Och så får vi hoppas att temperaturen stiger något så att det inte blir så kallt. Verkligen. Tack så mycket, Emma. Tack. Okay.